Stenare. Tjena. Vad heter du? Joakim. Joakim, och varifrån kommer du? Från början från Uppsala, men numera bor jag i Lund. Vad är för typ av musikgenre du ser att du är hemma i, Joakim? Alltså pop. Alltså jag älskar att blanda pop med reggae. Det är lite min grej. Sådär, lite pop. Coolt. Reggae, hiphop. Reggae finns det alltid i marknaden för. Ja. Yeah. Tänker du sjunga en reggae-låt för oss nu? Absolut. Vilken då? Feeling Alright med Revolution. It's about time for us to look around and meet somebody new. Let's all welcome in familiar faces, perhaps somebody who has a conflict in their life. All right, tell them you're sorry, but there's ways to change the wrong to right. See, we can sit in a distant haze and watch the rain clap our thoughts of greatness to help our trouble sail real far away. Yeah. Well, it's a struggle every day we're stressing. What's a life without dedication? I'm trying to pick up this. Jag kan den här låten väldigt bra. Det blir inget tryck någonstans i den låten. Skulle du bara kunna släppa ner gitarren, ställa rakt upp och ner och så sjung vilken refräng som helst på någon annan låt där du får chans att ta i lite också? För det låter som att du bara håller igen nu. Ja. Ta en refräng du kan ta i ordentligt. För annars, den där låten bara vevar och vevar. Är det okej om jag kör med gitarren fast jag kör den? Vi vill bara höra dig sjunga en refräng. Du sjunger alltså, ut ordentligt. Det var väldigt så med melodierna, vilket är vant. Det var liksom för upp lite. Vet du vad jag menar? Det andra stycket blir refrängen. Okej. Okay. She calls me when I'm in town. I pretend I'm not around, but she sees on the screen I am. So here I am. Du har en talang, definitivt. Man spelar upp det i tonerna. Liksom. Fast det hjälper inte just nu, för att du har en talang, men du är långt ifrån klar. Jag skulle inte kunna få en chans att bara köra två rader till. Det kommer inte funka, Joakim. Tro mig. Det kommer inte funka. För på slutaudition kommer du stå jämför med massor med andra killar som också ser skitbra ut. De är mycket bättre förberedda. De har helt annan guts i sig redan nu. Det är inte schysst mot dig att sätta där i dig i år. Bygg på självförtroendet. Träna ett år till. Kom tillbaka nästa år. Sjung för mindre publiker så länge. Lova att du kämpar. Du kommer komma. Kom tillbaka om ett år. Öva precis på det jag sa. Kom ihåg vad jag sa till dig. Absolut. Och då får du femman för det. Ja. Yeah. Absolut. Tack för att du kom. Kör tack. Bra. Hej.